Jo, 23 är likhet, 15 dividerar med C är lika med D dividerar med 4. Är C och D positiva heltal? Ge ett förslag på värden som C och D kan ha så att likheten gäller. Ja. Här är det 4 gånger ju. 4 där. Så jag kan förkorta den så att det blir 15 någonting är lika med en fjärdedel då. Så det måste vara här 60. Därför det är det en fjärdedel. Alltså 15 där och 15 där. Dividerar med 15. Så skriver jag C är lika med 60 och D är lika med 1. Undersök vilka värden C och D kan ha för att likheten ska gälla. I A är det bara ett förslag. Men här ger vi alla förslag nu då. Okej. Okay. Så har vi 15 dividerat med C är lika med D dividerat med 4. Om vi multiplicerar båda led med 4. Med 4. Och sen multiplicerar vi båda led med C. Med C. Så att den här blir 1. Så har vi 60 är lika med C multiplicerat med D. Så länge C multiplicerar med D, då har vi alla möjliga. Så har vi ju 60, om vi faktoriserar den så har vi 6 och 10. Och sen har vi 2 och 3. Och den är 5 och 2. Så kan vi använda alla möjliga. Så har vi C där och D. Så när C är 60, här är det 1. När C är 1, där är det 60. Så. Om när vi börjar med 60 kan vara 30 och 2. Så har vi 30 och 2 och sen 2 och 30. Kan vara också 20 och 20 och 3. Så 20 och 3. Och sen 3 och 20. Det kan vara från den här då, som ni ser där. 15. 60 kan vara 15 och 4. Ja, 15 och 4. Står där. Så 15 och 4. Och sen 4 och 15. Det kan vara också, har vi 6 och 10. Är det den? Kan vara 12 och 5 också. Här. Den och den. Och sen 5. Så 60 kan vara 12 och 5 också. Så har vi 12 och 5. 5 och 12. Jag skriver ni här. Jag sätter bort här. Här ska vi 6 och 10 nu. 60 kan vara 6 och 10 eller 10 och 6. Och sen 6 och 10. Finns det mer? Alltså vi började från 60. Jag tror det är inget mer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det är 12 olika möjliga värden. Så att den kan gälla. Jag vet inte om jag har mer, om jag har missat någonting. 6 gånger 10, 6 gånger 1, 30 gånger 2. 30 gånger 2. Och sen 10. Gånger 6 finns det redan. 15 gånger 4. Så har vi 2, 4, 2. 3, 4,
5. Och sen 6. 2, 3, 4, 5, 6. Jo, det är det redan.